tvätta ut. Alltså när jag var liten hade jag inte så stort musikintresse. Utan det var nog mycket när vi började spela i band. Vi spelade i band när vi gick i fyran, när Timmy startade band. Och jag som inte kunde spela någonting alls blev inbjuden. Men så fick jag spela gitarr först i alla fall. Och jag kunde inte alls, jag sög glaset. Fast alla var dåliga typ, fast jag var nu sämst ändå tror jag. Sen så fick jag spela bas tror jag. Och sen så fortsatte jag spela bas. Och så tror jag bandet la ner och så, vi var lite från och till. Men det var ungefär där mitt musikintresse började, för jag hade lyssnat inte så mycket på musik på stort allvar innan det heller. Från då ungefär så började jag på riktigt lyssna på musik och spela musik typ. Och inför att det var skitkul. Häng med här. Här är mitt rum, om du ser här. Och det här är, vi har en studio att spela in här också. Häng med. Det här är mina favoriter. Jag är stor fan av Vår hund. Vår hund. Låter som miljarder. Den är jävligt bra denna. När vi började från början så var det var ganska mycket punk, tror jag. Och vi spelade typ Ramones och Ebba Grön och lite sånt. Och sen så upptäckte vi Nirvana när vi var typ i 6-7. Så vi hade ett band som var väldigt Nirvana-inspirerade. Och då upptäckte vi mycket musik på det, så jag lyssnar nu på mycket band som påminner lite om det fortfarande. Men ja, alltså det har ändrats väldigt mycket nu. Jag lyssnar ändå på jazz och funk och spelar det också. Ju mer man lyssnar på olika sorters musik så tror jag man kan liksom se charmen i allt möjligt och liksom uppskatta det också. Att det inte bara var helt inriktat på en viss sorts genre och så. Så jag har lyssnat på mycket olika musik. Jag såg ett par varma ögon. Jag älskar. Först och främst så är det mitt band Hydrolog. Och vi spelar typ rock då, som är ganska, det är rätt så mycket jam och så som vi bygger på. Och texter på svenska och skånska. Och det är lite Bob Hund-influerat och så. Och sen så har jag ett solo-projekt med bara jag här. Som heter Utflykten. Som är rätt så nystartat. Jag har gjort några låtar och jag hoppas kunna släppa en demo alltså detta året någon gång. Ja, och så bandet Trädgårdstomtarna som ligger i Dvala, men det är ett stort projekt så med lite så här halvtramsig musik. Fast ändå, det finns ändå ofta någon lite halvseriös underton till allt trams. Jag känner att när jag håller på med musik så alltså jag får kreativt utlopp och det är väldigt skönt. Det handlar ju om att få utlopp för känslor på något vis. Alltså för mig är det liksom det är typ det enda jag vet. Alltså att göra det från grunden själv. Alltså spela in allting på egen hand. Alltså antingen med vänner eller helt själv. Men det är ju, alltså det är väldigt kul. Jag känner liksom, man har ju själv full kontroll och det är asgött. Ett väldigt skönt tillvägagångssätt med do it yourself. Det behöver inte finnas något kommersiellt värde liksom i att göra musiken, utan det handlar helt enkelt om att typ få ut känslor och liksom förmedla känslor och göra det hur fan man vill. Det är skitgött. Den här är jag väldigt stolt av. Film 18 The Dang. Original. Vinyl. Riktigt fina grejer. Det finns inte mycket musik som får mig att tänka så mycket som det här. Det finns ju många bra hemsidor som, alltså där man kan sprida sin musik och göra att många har tillgång till den. Det är enklare än någonsin att liksom kunna nå en publik med sin musik och kunna faktiskt få folk att höra den.
Men sen är det ju också svårare än någonsin att typ bli känd på det och kunna leva på det. Det är väldigt få av alla som utövar musik som är kända. Här har jag en porta. Jag har inte använt den så mycket, men det är en porta man kan spela in på snabbt och smidigt. Men jag köpte den, men sen gick jag över till data ganska snabbt för jag tycker det är mycket enklare. Och man har mer kontroll liksom. Med utflykten, mitt soloprojekt, som jag egentligen är mest taggad på för det är jävligt kul att syssla med. Då hoppas jag släppa en demo i detta året. Och sen, annars är det Hydrolog då, bandet, som vi ska spela in nu snart. Och få ut lite låtar och också börja spela live förhoppningsvis. Trädgårdstomtarna ska ju ha en, vi ska ju någon gång komma tillbaka som zombies kanske. Fast det vet jag inte när det blir. Det hade varit jättekul om jag kunde leva på musiken och kanske alltså bli känd eller så, men jag vet fan. Jag sysslar med musik främst för min egen skull, för jag tycker det är skitkul och jag mår verkligen bra av att göra det liksom. Livet tar ganska mycket tid, så man har inte så, kanske så mycket tid över att göra musik alltid. Och då, om man då själv kunde leva på musiken, så kunde det vara allt. Det vore skitgött. Men jag vet fan, det är inte så att jag satsar på att bli känd eller någonting.